Tja, Smurfen här och jag är tillbaka med Assassin's Creed Evil Black Flag del 18 tror jag det blir. Del 18 och vi är här utanför den här halvön. Ja, och det ska det var James Kidd som sa att du skulle komma hit. Det var något ting här han ville säga till oss, om jag förstår rätt. Så let's go in. Eller let's sail in med bättre piratspråk. Let's rail in. Nej, nej, nej. Ingenting är sant, sekvens 4. Okej, okay, we have a loading screen. Okej. Det verkar vara ont område. Och vi har en kista precis här. Splendid. Inte jättemycket pengar fast blir inte upptäckt, döda ingen. Okej. Varför gick du just land här? Varför kan jag inte bara land där borta egentligen? Jaha, det var onda där. Jag får inte döda någon. Vad fan ska ni där för snubbar? Så där har inte jag sett förut. Det ser som assassins. Är det assassins? Jag borde simma lite mer diskret när jag tänker efter. Ah, kan vi komma upp här tror ni? Utan att där går jag upp så fall. Vad sa man? Märka han. Marka han. Sen går jag upp i den här buskarna här tänker jag. Varför skulle han vilja gå ibland här när det finns snubbar som man inte får döda men de får döda en typ. Varför den där är inte alls assassins? Det är typ indianfolk eller något. Det är assassins. I don't know. Men nu måste jag akta lite på att jag kan springa upp hit. Gött, du springer här. Ja, de är inte templars i alla fall för att det typ sa de. De inte var. Det tror jag. I don't know. Spring in här, Ronny. Lol, de äter ingenting. Gott. Vad har vi... Ja, den är där uppe när utkik... Oh shit! Oh! Jag tänkte inte på att busken till slut. Hur sjutton så... Jaha, vi ska se ditåt, inte jäkla... Oh. Spring! Nej, nej, nej! Oh. Nej! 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 Nej, den märktes. Den suger. Fasken, ska vi en dit då? Det går ju inte. Den här. Okej, okay, vi kanske kan gå runt. Eller... Alltså, vi kanske kan... Nej. Nej, vi går runt här. Okej, vi går runt här om. Markas inte du var. Okej, så springer vi hit. Sen in i vassen. Sen vänder du om det är bra. Spring in här. Kom igen, kom igen. Ingen märker dig. Okej, yes. Då har vi några mål kanske. Slut. Röstlut. Lönnmördare. Men hur slår man ut utan att... Jaha, kanske bara ska jag ha händerna då, inte... Men det kan vara bra. Ja, men vi kör på det. Jag vill ändå få 100% synkronisering, så jag tänker vi drar handen. Så att det borde vara man bara använda händerna, tänker jag. Vi kollar. Ja, ja, det verkar som det. Så vi gör det. Jag borde ju börjat med det. Vänta, man kista kan man... Det var ju typ topp 4 kistor också, så att... eller något sånt. Så att jag kanske borde ha inlett med den här kollade, men nej, jag tror. Du kommer inte tänka att om vi tar det ska vi lägga den här för du är ganska blottad här. Eller jag kan vissla annars. Nej. Jag vill ta dig. Okej. Okay. Så upp dig här.
Det ser så kul när han springer, så som nej, men det var så som var så kul. Okej. Han vill jag ta ut där. Men sen måste jag kolla här borta för att det finns några kistor här. Kan jag inte kolla så här? Nej, jag måste ha en synkroniseringspunkt för det. Fast sen ska jag. Vi försöker göra det omöjliga. Och vi kan ta dig här. Oh, lite obvious, men du märker ingenting. Jag kan ta dig också då bara. Nej, jag vill inte. Det går undan. Hon bara, what the fuck did I just watch? Typ. Och sen bara, huh? I don't know, I'm a bit stupid. You stupid? You're very stupid. No. Hoho. För nära. Okej, okay, vi tog det också. Vi behöver inte göra det egentligen. Okej. Okay. Kan vi ta båda kanske? Hur fasken då tänker ni då? Då tänker jag likadant. Okej, så vi börjar vissla in det typ här. För du märker inte det, borde du inte göra. Bra. Så tar vi dig. Splendid. Okej, nu. Ja, nu hör han, nu hör han. Kom här. Jättebra. Så tar vi dig. Splendid. Nu har vi tre stycken där borta, vi borde vara lite försiktiga med dem, men... kanske vi kan gå upp där utan... Jo, det borde vi kunna göra. Shit, vi har den här också. Två stycken här. Jag tror inte man kan ta båda utan att använda lönnknivarna, de här lönnbladen. Så att vi börjar dra in han här. Och jag tror inte, om han upptäcker oss inte i hela världen för att... han kan nog bara slå ut, tror jag. Som kan drivas. Han märkte sig inte, så det här borde gå bra. Vad bra känns det. Det här känns bra. Kommer den. Tjockis. And we got you. And now we shall go up in this mast. But now we shall go up in this mast. Men det där tyckte jag gick bra. Det lyckades för mig. Och jag glömde igen. I savannen med den här timern. Så att jag måste tyvärr kolla det lite snabbt vad vi ligger på här. Ungefär 7 minuter. Nej, ungefär 8 snarare, men... I'm so sorry, wait a second. Wait a second to look awesome, time to go. Så, ungefär 8 minuter. Så att, ja. Det är bara enklare för mig att hålla koll på hur långa avsnitt det blir. Jag fick hålla den runt 20 minuter. Ibland, som ni vet, så blir den dock väldigt mycket längre. Det är inte ofta de blir kortare, om man säger så. Okej, synkronisera this place. Det gick lite här emellan bara. Okej, okay. Leap of faith. Ja, det ska vi göra på mycket kanaler där, men jag tänker vi kollar efter kistor här först. Ja, bra, vi behöver inte vara här längre. nej, vi behöver inte leta runt det här området, utan... Ganska stort ställe om det är ända dit bort också. Så det är gött, men vi tar det här fragmentet bara. Leap of faith. Awesome. Och de flesta är ju döda nu, så det borde inte vara för svårt. Och det är inte hela världen om vi missar något egentligen, vi kan bara gå tillbaka sen liksom. I de flesta fallen i alla fall, men vi kollar ändå. Så att vi, nej, men det är först där det händer någonting. Så att vi håller koll på den, men... då ska vi försöka komma förbi här igen då. Vi kör här. De är ganska blinda så att man kan inte springa lite hur man vill egentligen. Springer upp de här buskarna. Men ja, det känns ändå som vi lyckades med de här målen i hittills i alla fall. Du, vad bra du aktade på dig. Jag går upp här. Nice, då springer vi in här. We have reached this point. Okej, okay, vad är det nu för ställe? Låda för en så kort emellan är ju. Okej, men nu är vi tillbaka här. Tänker att vi kan börja gå upp här. För det känns som att de borde inte se oss här uppe. Det vore jättekonstigt om de såg en liten snubbe sitta här uppe egentligen. Tänker jag. Så att vi borde inte oroa oss för om de ser oss här uppe. Så tar den där lilla fragmentet där. Tänker jag att vi... Jag vet inte helst ta det. Det känns inte som det här går. Men
Jo, det gjorde det. Bra. Vad gör han här, va? Såg du mig? Nej. Jaha, det är sitt mig de snackar om. Han har blivit tillkallad, men han vet inte om det. Det lät lite som om det vore mig. Typ som om han är kid. Oh shit, shit. Typ jobbar för dem eller något sånt där. Eller på något sätt samarbetar. But what do I know? Vi ska dit, men jag vill bara kolla om det är någon kista här. Det känns som det borde vara det. Nej, det första är borta, men då borde vi kunna nå den bara. Det är som YOLO. Okej, får vi hoppa ner här. Åh, nej, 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 nej. Usch, jag tänkte att det här du såg kvar där egentligen, men nej. Okej. Okej, ganska många här. Och jag har en Overwatch. Två Overwatch. Z. Har vi två Overwatch Z. Okej, vad har vi för kistor i närheten här? Vi har en där som vi måste nå först. Men den här suger på mark, det man vill ha. Men ja, så att vi tänker att vi försöker dra ut dig. Men du är ju kass. Men hallå? Nej, vad ska jag... Nej, nu är vi så här. Nej, fan ska skita på honom. Han märker ingenting. Nej, jag väntar alls. Han skulle ha köpt jäkla nya kläder. Nej, det går inte att sjunka läge därför att jag inte... Därför jag har inte ens på mig hans kläder. Åh, shit. Åh, vad bra. Hon vänder sig om bra. Okej, borde du höra? Ja, vi kan plundra honom för jag kan inte vissla just nu. Åh, shit. Kommer du tillbaka? Eller du kanske inte aldrig var här, men... Du kanske aldrig... Jag vet inte. Jag kan inte prata bra Sverige. Okej. Jag väntar inte att du går tillbaka. Nej, nu går hon. Det är bra. Och så vänder hon sig om. Nej, nej. Jo, jag vet inte. Hon vänder inte. Ja, det var. Nej, ho, ho. Nu var hon lite dum igen. De är lite dumma ibland alltså. Okej, vi tog er nu och det är som kista här. Ja, vi borde kunna ta den lite smidigt så här igen. And yes, we did indeed. Okej, ja, hon kom tillbaka. Jag tänkte precis säga att vi kan nog rusa. Och sen bara, nej, det var något bra det. Hur kan vi nu? Okej, and we have got you. Nu måste jag kolla vad den andra kistan är. Ja, men den är först där borta. Så att vi måste fortsätta den här vägen vi är på. Men den här suger sagt att märka grejer. Eller marka. Men hur... Kanske inte kan nå det just nu. Jag tror jag får gå så i så fall. Ja, det ser ut som det är bergvägen. Okej, vi borde kunna sprinta över här tror jag. Lite smidigt såhär, ja. Splendid. Nej, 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 jag ångrar mig. Jag kan inte alls vissla på dig. Du får komma hit utan att... Fan, du hör inte ens visslingar härifrån. Men nu fick du göra den då. Han märkte ingenting. Nej, vi kan väl plundra han. Han kommer tillbaka tror jag. And yes, there we go. Jag bara tar och lägga pistolen här, det är alltid bra den. Kom här, tjockis! Come at me, bro! Nej, du hör inte alls. Ibland funkar det inte att, jag vet inte, det är konstigt, men okej, men nu... Tyvärr, det är en där uppe, vi måste vara lite cautious med. Och med cautious menar jag såklart, spring mot henne allt vad du kan. Mysigt. That's how you do it. Men hur ska jag göra det här utan att bli upptäckt? Nej, du ser mig inte alls. Du kan inte se mig här. Åh, shit, har han så kroppen. Helvete, helvete, helvete. De har fortfarande inte märkt oss egentligen. Men hoppa ner! Vad fan håller du på med? Är det en assassin eller är det en fucking cirkusgrej? Okej, vi kan gå in här. Jag tror att de märker oss. Vi bara sprintar allt vi kan.
Det var mindre lyckat, men funkade. Hur... Där har vi en high value target där borta. Är det James Kidd kanske? Eller är det? Ja, det tror jag det är. Men hur fan ska vi nå dem? Eller han, eller jag vet inte, dem, jag vet inte. Sprint! Okej. Okay. Det funkar faktiskt. Tror det inte. Jag tror inte de märker mig direkt, men jag bara... No. Eller? Huh. Tydligen var de. Men ja, då ska vi bara ta den där kistan här borta först. Lite lolligt att hela det här stället är helt öppet. Och ingenting är här. Men ja, då kan vi ta den här Maya-grejen. Eller vad det nu var. Okej, men vi lyckades med vårt mål. 100%. Okej, så upp här nu. Och sen interagera. Tror det ska vara... åt andra hållet. Vänta. Ah, jag glömmer alltid att jag kan använda piltangenterna. Tror det kan vara som man har dem så. Yes! That worked! Splendid! Okej, okay, så let's go down. Häng, häng! Så, bra. Woohoo! Nej, så, woohoo! Splendid. Dig. Egentligen gräver han ju, utan liksom vänder den stenen. Med svärd. There we got the Maya thing. And one more stone. Yes. Okay, let's talk to this kid. Nej men, ja, vi snackar med honom. Oh shit. Captain Kenway. Scheiss. Ain't good. What is the assassin Duncan Walpole? No, alla typ arga på Edward. Dead and buried. After he tried to kill me. We are not sorry to see him gone. But it was you who carried out his final betrayal. Why? Money! Money was my only end. Should I find comfort in that? You murdered our brothers and sisters in Havana. Sant. He has the sense, mentor. Men, jaha, är hon, den personen, hans lärling? James tells me you treated with the Templars there. Did you see the man they called the Sage? Yes, I did. Aye. Would you recognize his face if you saw it again? Ja. I reckon so. Om han ser likadan ut. Och inte typ han rengörande grej. Not a word. Come on. Come on. Okej, det var lite awkward. Nej men ja. Uppdrag avklarat. Först då dödar vi typ. Nej men slår ut alla dem. Och sen kommer de snacka med oss. Ja men där får vara. Eller vi får kolla här först vad som händer. Men vi måste avsluta den här delen här tycker jag. You walk me blind and backwards. Ja, vi... This kid. Who the hell was that jester back there? Atabai, an assassin, and my mentor. So you're all part of some daffy religion? We're assassins and we follow a creed, aye. But it does not command us to act or submit, only to be wise. Oh, do tell. I'd love to hear it. Nothing is true. Hur länge sedan snackar? Ja, men då lyssnar jag bara klart för. Ja, hon springer vidare. This is the world's only certainty. Everything is permitted. I like the sound of that. Thinking what I like and acting how I please. You parrot the words, but you do not understand. Don't get haughty with me, kid. I followed you as a friend, and you tricked me. Sant. I saved your skin bringing you here, man. Men wanted you dead for what you did in Havana. I talked him out of it. Well, cheers for that. Aye. Cheers. Där verkar det slut. Så att vi fortsätter den här Maya-tunnlarna eller vad man säger. I nästa del så jag säger tack så mycket för att ni kollade. Om ni tyckte om den här delen, vilket i alla fall jag gjorde väldigt mycket, så får ni se till att lämna en gillning på den här videon. Och om ni är nya till den här kanalen och känner att det här var en bra video, så se till att trycka på den här prenumerationsknappen, så får ni se mer av mina videor. Så tack så mycket för att ni kollade. Ha en fortsatt kväll. Hej då.